Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Kul att se er här igen. Idag har vi fått upp någonting här på uppfarten här. Det är en Volvo V70 ser ni. Ifrån 2009. Alltså en fas 2. Och den här har massa feltändningar och massa felkoder. Så vi ska knalla in i kupén här. Ska vi kika vad det är för felkoder. Och det här är ju som sagt en yngre tjej som kör den här. Vi har ju LGF-skylten alldeles här också. Så det här blir lite spännande. Så vi slänger oss in här och kollar lite felkoder först. Innan vi siktar på vad felet kan vara. Ja, vi kopplar väl i batteriladden här medan vi kör lite skanningar på den här Volvon här. Ja, vi slänger oss in här inne och kollar lite felkoder. Ja, vi hör lite misständningar när han går på tomgång här. Och vi har ju också motorlampan lyser ju där också. Så vi kör ett par skanningar på den här så får vi se hur det visar sig, vilka felkoder den har. Ska se. Ja, här på har vi några stycken. Vi har ju här har vi ju 303 cylinder 3 misständning här. Knackgivare. Okej, start. Okej. Ska se. Spjäll. Okej. Ja, vi kör lite skanning på den här så ska vi starta kameran när vi har fått fram någonting på det här felet här. Så, nu spelar vi in skärmen här så ni ser den nere i hörnet här. Men han får ju en misständning på 3 cylinder här. Och knackgivare, brist på 2 massa felkoder här på ECM:en. Så att det är just cylinder 3 där som är den som är boven i det här tror jag. Så vi ska se här om vi kan hitta. Jag hittar ju lite grann så att vi kan se hur pass. Jag tänkte om man kunde prova och se misständningar på alla cylindrar. Men det är klart. Det är liksom inte det som är för att ska vi se, read data stream. Här ska vi se. Bakre förvärmning. Det behöver sig inte göra för vi vet ju att det är ju 3 cylinder som ger misständningar här. Det känns i bilen också så att det är den vi måste koncentrera oss på här. Ja, vi ska ta och tänka lite grann vad nästa steg är. Så. Ja, ägaren till den här har ju då bytt tändstift och tändspolar på den här. Och det är väl det som han har gjort i stort sett på den här. Så vi ska ta en liten överblick här för att se vad vi har för någonting här under. Så. Och tittar vi då här på ventilkåpan här så då har vi ju mycket olja ligger här i ser ni. Det är lite oljigt här. Så han sa ju det att det har läckt olja också så han har ju bytt ventilkåpspackning på den här. Så jag undrar om det är rester från det eller om det är så att den trycker ur sig lite grann här någonstans. Så ja, ska kika lite grann vad vi hittar på här. Men ni ser ju lite grann hur det ser ut i alla fall. Om vi gör bara en kik här. Ja, så vi kikar runt lite till här på den här. Ska vi se om vi hittar på något skojigt. Ja, vi ska starta den här så ska vi dra ur kontakten till 3 cylinder på tändspolen där. För att se om vi hör någon skillnad.
Ingen skillnad alls tycker jag. Antal skillnad. Tvåan klar skillnad. Och den också skillnad. Men ingenting alls på den här. Så det är ju... Då har vi ju faktiskt kommit lite närmare här tror jag. Det är ingenting här. På trean. Så den är ju helt död. Spridan här då får se. Nej. Den är ingenting där. Oj. Ettan på en gång. Tvåan. Oj, ja visst. Och fyran har det här. Ja, det händer ju någonting, men trean är helt död där. Ja, det tror jag vi börjar med nu då. Det är att vi kollar gnistan på den tändspolen här. Får vi se om vi får någon gnista på den. Så vi ska ta och hämta lite verktyg här bara. Här har vi bulten till tändspole nummer 3. Vi lägger allting snyggt och prydligt där uppe. Så vi kan hålla koll på det. Vi ser. Och det är den här som vi ska vara ny. Ja. Ja, jag ser att det är lite olja där nere i tändstiftshålet där. Ja du. Ja, ska se här. Så kollar vi om vi får gnista på tändstiftet här. Och nu är det så långt, jag har en där, en jordplats. Men nu har jag dragit en jordkabel här. Då kanske ni ser. Ja, vi har ju gnista där, så det är inte det som är felet. Den har gnista den här, men det är frågan om den tänder på rätt tid så att säga. Det är ju det också, men gnista har vi i alla fall. Så det är okej, då har vi kikat på det. Ja, det blåser lite, jag hoppas det inte stör så mycket på kameran, men ni ska få se här inne om ni ser någonting här nere. Jag vet inte om ni ser någonting, men det är ganska mycket olja nere där vid tändstiftet där. Och där är det på, sen är oljan där. Så det där är absolut någonting som kan göra så att det inte tänder ordentligt. Så frågan är var oljan kommer ifrån liksom, och hur den kommer ifrån, varför den kommer. Så ja, jag ska se här. Ja, vi ska kika tändstiftet här för att se hur vi ska hämta en liten längre förlängare bara. För det är oljigt där nere. Så det är säkert orsaken till att inte tänder ordentligt. Det är för blött helt enkelt. Jag satt ganska hårt den där. Oj. Ja, det är inte konstigt att den inte tänder på trean. Den är helt insörjd med olja. Så ja, frågan är varför det blir så här. Ja, vi ska se. Nu har jag redan torkat av den lite grann, men den är helt
absurd med olja det här tändstiftet. Ja. Så ja, jag kikar ner lite grann för att se om jag ser någonting. Ja, vi ska se. Han sa att ventilkåpan, den läckte. Så jag vet inte om ni ser någonting här nere. Nej, det gör ni kanske inte. Men det är alltså fullt med olja där nere. Så det bådar ju inte bra det här. Men är det sen gammalt kanske, ventilkåpan kanske. Sen innan den bytte, så att det inte har blivit liksom lite... Ja, jag vet inte. Jag ska försöka göra rent det där på något vis. Ja. Säkert ingen bra idag att filma idag känner jag, för det blåser, det är nästan storm här. Men det ligger ju fullt med olja nere i cylinderhålet där. Så försöka blåsa rent det på något vis här. Jättesvårt att kunna få rent det där. Jag vet inte om det beror på ventilkåpspackningen eller om det har liksom tryckt ur sig olja. Det vet jag inte än. Men vi kanske skulle göra ett kompressionsprov på den här kanske. I alla fall på 3:ans cylinder. Jag tror vi gör så att vi gör ett kompressionsprov bara på 3:ans cylinder. Bara lite snabbt och kikar om det är något skumt med just 3:an där. Så ja, det är dit vi ska. Ja, jag har gjort ett kompressionsprov. Jag vet inte om det kom med på video, för kameran ramlar ju här. Så, men då har vi ju nästan 14 bar på den här. Och det är ju okej. Som sagt. Så att det är inte någon kompressionsmiss på 3:an i alla fall. Ja, vi får fortsätta lite. Ja, det är ingen kompressionsmiss i alla fall. Så att den där cylindern är helt okej, som sagt. Så att det är ingenting där heller. Så att nu har vi både kommit på att vi har gnista. Vi har kompression. Men frågan är om vi får någon soppa där. Det är väl det då som handlar om just nu. Så vi ska dra åt det där tändstiftet i rätt moment. Ja, vi tar och skruvar ihop den här tändspolen igen där. Eftersom vi har gnista, och det enda som är fel här det är att den har fått för mycket olja på tändstiftet. Hoppas vi på i alla fall. För att det är det enda jag har hittat hittills då. Jag ska mäta de här spridarna också för att se vad de ger för någonting. Vi ska mäta spridarna lite grann här. Hoppas ni ser någonting här på skärmen här. Vi ska alltså mäta ohm på de här spridarna. Och ser vi någon slags mätning här som inte stämmer överens med de andra, ja då kan vi ju nästan tänka oss att det är där på 4:an. Nu kommer vi till en spännande här. Till 3:an här ska vi se. Och 13,5 på 3:an också. Och 13 på 2:an också.
Och 13 även på ettan. Så jag ser inte att det är något fel på någon spridare just nu heller. Så ja. Undrar om vi ska göra så här att vi skiftar de här två tändspolarna med varandra. Ja, nu har jag skiftat på de här två tändspolarna här. Och det är fortfarande 3:an som, det märks inte att vi drar ur den där. Men däremot den här, ja den märks ju. Så det är inget fel på tändspolarna heller. Eller på den tändspolen som är ny. Så det enda jag kan tänka mig här, det är att det är den här oljan som finns i cylindern. Får vi rent det, då tror jag den här kommer gå mycket bättre. Jag ska lyssna på spridaren för att se om det är någon liv i den där. Så ja, den där knackar ju jättefint också. Så spridaren är igång. Det knack, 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 knack. Det är bra om man lägger liksom en sån där. Då kan man höra ganska bra här om det. Jag vet inte vad det bytt och det var den. Jag tar den också här. Ja, 2:an låter ju också bra där. Så att spridaren är ju, den fungerar ju också och jag ser. Så att, nej men vi kör på det. Vi måste få bort den där oljan ur cylinder 3. Och troligtvis så löser det problemet, för att nu som sagt så blir tändstiften helt sura av olja. Så att det blir ju svårt för honom att tända till. Ja, jag tror vi gör så att vi lämnar tillbaks bilen igen till ägaren, så har de ju lite jobb till helgen att göra. Försöka att få ur den här oljan som ligger nere i cylindern där. Och det är lite trasor och lite jobb som gäller där för att försöka suga upp det där. Så får vi se om vi får tillbaks bilen och kan fortsätta felsöka. Så att jag tror vi stannar här idag i alla fall. Så blir det troligtvis en del 2 sen. Men hoppas när filmen varit till någon användning, så får vi se om det blir någon spännande del 2. Gilla gärna klippet också och tryck på prenumerera om du inte gör det. Så ses vi snart igen. Tack ska du ha. Hej!